jäklar vad min röst bara julspecial. Men i alla fall, vi är tillbaka med en ny julspecial. Och special, och vi var typ, vi just spelade in jag och Wilhelm M för typ ett år sedan nästan. Och idag har vi en gäst och det är Amadea Papacake. Och för att gästa så måste ni mejla eran Skype, eller breva mig eran Skype och ert namn på Star Stable och sen säga vilken server ni är på. Vi är på den nya servern som heter Icy Volcanoes och där kommer hela julspecialen att tillbringa. Där kommer vi tillbringa hela julspecialen. Så att dit får ni byta om ni ska vara med. Så då skriver eran Skype och så lägger jag till er. Och det kommer inte vara min privata Skype, det är en tillfällig Skype jag kommer använda då. Bara så ni vet. Yeah. Så att ni nej! Okej, så let's go! Okej, vänta, vi måste bestämma. Vi kör tomten först. Ja, vadå? Tomten, han är i Jarlaheim. Ja, men har ni gjort om uppdragen? Nej, vi kör tomten. Okej, okay. Ja, men det, gör det snabbt, vi har redan gjort det. Kom, vi rider till tomten. Okej, okay. Då hänger jag med. Vi har tänkt att bestämma oss för att köra uppdragen hos tomten först, men Matilda, eller Amadea Papacake, hon heter Matilda, hon har redan gjort dem och men hon vill ändå hänga med, så det här kommer kunna hända, för att under julspecial så ska vi dels i slutet ha en utmaning till då gästen och kan vinna ett pris och det är att få tillbringa en hel timme med mig och Wilhelm. Inklusive Skype. Aha. Ja, men jag tillbringar hur många timmar som helst med min storebror. Ja, Wilhelm gör det. Men i alla fall, vi gör så här. Ni, alla andra gäster, Matilda får inte vara med i tävlingen då. Så. Okej, jag förstår. Kan jag inte vinna godis istället? Nej. I alla fall. Nu förstår ni i alla fall att det kommer gå ut så här. Nu ska jag berätta in på snabbt. Hela julspecialen kommer att tillbringas på servern Icy Volcanoes. Jag och Wilhelm leder i julspecialen. Det kommer bli cirka 24 avsnitt av julspecialen. I varje julspecial kommer det gästa en person. I slutet av julspecialen kommer vi ge utmaning till gästen. I slutet av hela julspecialen, då kommer vi utse en vinnare som kommer att vinna en timme med mig och Wilhelm. På, alltså göra vad de vill och skypa och prata och lära känna varandra. Jag tycker lite så här att i sista avsnittet, eller ja, det 24. Då tycker jag att man kan ta alla de här julgrejsimojsen när man har fått av tomten. Tycker jag att man kan ta... han åkte fel! Nej, okay. Vi väntar på Wilhelm här. Jag kan läsa för det. Han transporterades tillbaka till stallet. Jag tycker att jag har klippt det redan. Ja, men jag tycker att vi liksom ska ta presenterna på typ julafton. Alltså, nej, men Matilda, du får bara vara med i det här avsnittet. Nej, men ändå. Alltså att ni gör det, för det blir mer bra. Ja, vi ska spara och så tar vi alla presenter sen, eller hur Wilhelm? För det blir mer... Fast det känns ändå som att man borde ta en present varje avsnitt. Ja, alltså i alla fall typ, i så fall tycker jag att ni ska göra en present.
varje dag, eller så tar ni alla på julafton. Подожди, мам, я снимаю видео. Я, у меня чуть-чуть осталось. Вильгельм, ja. Vad är ditt problem? Okej, jag ska göra en sån här i väntan på Wilhelm. Alla är tysta. En vadå? Dagliga typ grejer. Eller god jul om det. Runt om jord vi kan. Nej, du får inte läsa. Du får inte. Matilda, att gästa innebär att du gör allt som vi säger. Okej. Okay. Jag bara tyster kranden. Nej, Wilhelm, var tyst för fan. Du måste komma. Okej, Wilhelm är äntligen här. Så nu ska Wilhelm läsa det här. Möte med jultomten. Okej, ett, jag är en kille. Två, ja, jag vet. Ja, det finns snälla barn här. Möte. Nej, vänta, jag måste köpa grejer. Paus, bryt. Pausa. Acceptera inte uppdrag, jag måste handla. Jag har för mycket jordbrukskilling. Frågan är vad man ska ta. Okej, jag måste handla. Alltså, ta typ några fett snygga redskaper. Nej, ah. jag tar en sån här. Jag har till och med en jättefin vinterrock nu, kolla. Okej, nu. Jag läser det här med vart är granen egentligen, okej? Okej, har du sett att jag saknar och såg vad det är? Ja, just det. Nu är granen. Jag brukar hänga här på Jarheimstorg varje år, men det verkar som att den här byn alltid glömmer bort julförberedelserna. Ja, du kan väl hjälpa mig. Vi bort till Gavin, Jarheims vaktchef. Säg att jag kommer hit och som vanligt undrar jag vart julgranen är. Det kanske kommer en överraskning för honom, men julen faktiskt varje år den här tiden. Ho ho, hej då. Alltså frågan är, säger man Gavin eller Gavin? Gavin, tror jag. Jag vet inte. Det är inte Wilhelm som försvann typ en miljon månader sedan. Ja. Det är inte ens kommit snö, Wille. Det var... Nej. Vänta. Ett, två, tre, läs. Nej. Jo. Exakt. Man bara, nej.
Det finns du och jag. Det är en till grej. Vi kommer alltid ha en annan häst varje avsnitt. Men jag tror att Ville inte har 24 hästar, för han är så himla snor. Nej, men i slutet ska vi rida på renarna. När renarna har kommit så ska vi rida på renarna. Ja, ja, det måste ni göra. Ja, är du seriös? Ja! Nej, inte två. Nej, bara en. Det var bara en gång, Ville. Nej. Och jag gick... ett försvar var att jag gick i 6 år, så jag hade inte så smart hjärna då. Och jag får, alltså min hjärna är inte fortfarande så smart som den borde vara, tycker jag. Nej, men det kan inte heta första avsnitt igen, det var ju förra avsnitt. Så Wilhelm, du är typ lite efter. Ja. Åh, jag vill vara med i fler avsnitt. Om ni inte har någon annan gäst så gäster jag gärna i flera avsnitt. Oh, i väntan på Wilhelm. Där, okej, nu läser jag. Okay. En gran till Julaheims torg. Vilken prags gran? Vänta, Julaheims? Ja. Du sa Julaheims. Den här granen skulle jag aldrig orka resa själv. Men du har ju helt kanske kan göra något åt mig. Granen kan stå på sin vanliga plats vid fontänen på Stora torget. Alldeles intill där jultomten tyvärr landat. Alltså, hörni, lägg märke nu till hur liten granen är, okej? Okay? Ja. Och så ska vi sätta ut granen här. Och så lägger vi märke till hur många granar. Hur jävla stor den där granen blev. Och hur jävla våran häst som bär en sån där stor gran. Alltså, den, om man typ skulle lägga den över hela den här plattformen skulle det bara vara en trottoar som typ... bara skulle vara en liten bit, en trottoarbit kvar från liksom så här tills den har nuddat hela den här platsen typ. Okej, ska vi dra tillbaka nu till Gavin? Jo. Okej, Wilhelm, ska du läsa nu? Tänkte jag få läsa och gå fram till Willys dator? Ja. Dekorera med vita kulor, den läser jag. Här är en bunt vita kula, dekorera granen med. Och så tar jag röda också. Här är en bunt röda kulor, dekorera granen med. Och nu läser du glitter. Han är min skola och han är... Wilhelm! Prata engelska. Bla bla bla, det var fett onödigt. Inte vill en time back till en video där vi sa så här. Jag läser alla tjejer och du läser alla killar. Oj, jag går i fel håll. Klockan går ju ändå inte åt det här hållet. Klockan går åt det hållet. Klockan går inte åt det.
Jo, det är Niklas på gärna. Alltså, en fråga. Har ni några bra idéer på typ så här, videor? Typ hemska video? Har jag en idé? Vad kan man göra mer för video? Levelings video. Ja. Vad kan man mer göra för video? Kan ni allihopa ta och prenumerera på Amandas kanal? Oj, vem är Amanda? Jag skojade, Matildas kanal. Matildas blund helt dålig. Varsågod, prenumerera gärna. Matilda. Nej, jag har gjort en ny förr. Jag är tillbaka. Jag gillar inte min förr, men pappa ville inte radera alla videor. I så fall så ville han att vi skulle göra en ny. Men hörni, ni ska inte rita tillbaka. Okej, nu läser jag. Now I read. Det kommer vi göra med. Klart bra. Klart bra. Klart bra. Fast det behövs mer. Nu måste jag. Nu jävlar. Jag är färdig. Okej. Merry Peter. Strålande glittrande fin julgran. Då är vi klara. Har ni pratat med tomten? Julstjärnan, ja. Det kan man komma väl också. Här har vi den. Sätt den på grönstopp och rapportera sen till jultomten. Sedan är klar. Men är det inte det här uppdraget där julgran, eller julstjärnan fyller? Så åker iväg. Efter julstjärnan ska ni prata med tomten, för det glömde jag helt. Ja. Ho ho! Ja, julgranen är verkligen grann och fin. Bra jobbat, Anna och Evgenia och Amadea. Om du inte redan har gjort det så tror jag säkert att du kan hjälpa Rosman i felreglad byn också. Varje år brukar han krångla med sina julbestyr. Han kan verkligen behöva all hjälp han kan få av en julspett om dig. Ho ho ho! Och nu ska vi ta dagens present. Yay! Jag också är det. Hörni. Okej, nu kör vi så här. Jag tar tre små fragment blir. Om julälskningar. Ho ho! Jag tycker de här guldiga. På riktigt. Jag tycker de här vanliga guldiga skitfula. Och förlåt om ni tycker att de är jättefina. Jag fick en jättefin grön klassisk kavaj. Den här kommer verkligen komma till användning. Wilhelm, har du tagit din present? Jaha. Wilhelm. Wilhelm, du måste ta en present varje avsnitt. Ja, jag måste. Kolla, han skårtar hissen när han skrittar den bara okej, då med huvudet ner. Okej, Wilhelm, nu är det så här. Vi pausar här och så kommer vi tillbaka strax. Ja. Okej, Wilhelm, Matilda, du kommer vara tvungen att lägga på och komma tillbaka i samtal. Jag och Wilhelm ska komma på en utmaning för dig. Till mig? Mm. Okej, okay, ja. Ja, men då kan jag kolla på YouTube och försöka inte lyssna på Ville. Okej? Okay? Lägg på. Ja, och sen ska du ringa upp mig. Ja, hej då.